God morgon och varmt välkomna till mitt kök. Sommar är här, så jag tycker jag ska göra min favorit smörgås eller macka. Den klassisk BLT. Det är helt underbart och jag älskar den. BLT är bacon, lettuce och tomater och det är jätteenkelt att göra. Jag vill göra med lite grillat i en stekpan. Jag vill också ha med lite sriracha mayonnaise. Det är riktigt god. Men jag börjat att steka min bacon så det vill bli jättegod och krispig. Jag tycker den här smörgås är en perfekt smörgås när den sulla kommer och du kan gå till en sjö. Och jag älskar när jag kommer till Sverige och går ut och simma lite in i sjö. Min bacon är färdig och det är krispig och god, så jag vill rinna av med lite hushållspapper. Och under tiden att det vill bli kallt, jag ska börja med min goda smörgås. Och till en goda smörgås, du måste ha goda bröd. Så jag har en surdegsbröd här och jag vill ha lite tunna bitar, så jag vill skära den nu. Den hemlighet med goda smörgås eller grillat smörgås att du har inte så tjockt bröd. Jag har bra skivor av din bröd nu, så jag vill bygga min goda smörgås. Till min goda smörgås jag måste ha lite smör. Den smör vill hjälpa ha en bra yta till den här smörgås. Så jag vill ta lite smör och ta på varje sidan av den goda bröd. När jag stekar min BLT-smörgås, jag tycker det är riktigt bra med lite ost. Den ost smälter och tar allting ihop och det är riktigt god. Så jag har en vanlig god svensk ost som smälter. Jag älskar svensk ost, så jag vill ha lite ost varje sidan. Och nu det är dags för den klassisk BLT ingredients. Jag har min lettuce och jag vill också ha lite tomater och lite avokado också. Så jag måste skära dem så det är lite tunn bitar. För den perfekt smörgås, du måste ha riktigt bra stekt, god färgen över den yta och du måste ha smältat ost och allting måste blanda ihop. Det är lite svårt när du vill ha den perfekt smörgås. Tryck ner den smörgås så ostan smälter och glöm inte att titta för den perfekt yta. It's all about the yta, baby! Min smörgås är snart färdig, så jag vill ta ut från den värmen. Och nu jag har en liten secret ingredients. När jag äter den här smörgås, jag vill ha en liten dipping sauce. Så jag har en riktigt snabbt men jättegod sås. Det är jätteenkelt också. Jag har lite mayonnaise och jag vill ta lite mayonnaise till en skål med en riktigt hot sås, en sriracha sås. Det är riktigt god och jättehot. Det är riktigt god. Så jag vill ta in lite sriracha till min mayo. Och nu när jag äter min goda smörgås, jag kan dyka in med den hot sauce och det är riktigt god. Maten är klar, allting är färdig och titta hur fint min smörgås är. Det är jätteenkelt men det är riktigt god. Ni hittar den recept på mittkök.se och ha en bra sommardag. Hej då!